Tommy Nyqvist heter jag. Ja. 30 år gammal, kommer ifrån Torsby. Du har en väldigt bred dialekt när du pratar. Ja, pratar ändå försöker jag släta ut det lite grann här. Så ni ska gör inte det, för Anders blir tokig i den här dialekten. Han är överlycklig. Ni får sätta subtitles på mig sen. Ja. Kan man prata så att vi som är från Fjolkvist inte förstår? Ja, det kan man kanske, men det är jag kanske inte heller rätt man för egentligen. Nej, du är inte heller rätt för det. Vad är du rätt för då? Ja, jag hoppas ju att jag är rätt man och framför en låt. Ja, okej. Okay. Den låt som jag skrev själv. Mm. Den heter Burn. Mm. Burn. Burn. Burn, ja. Ja, men jag kör låten här då. Mm. Ja. They say that pain is how we learn to avoid the fire when we got burned. But I must have got something wrong, 'cause when I get burned it doesn't take that long. With that I'm drawn to you, baby, you light up my fire. Ain't got no clue how you're my one desire. I can learn not to burn for you. I can learn not to burn for you. Love of you is consuming me. Är du taggad? Jag är taggad. Du är taggad? Ja, jag är taggad. Fan vad nice. Ja, det gäller nog att vara sig själv och inte vara någon annan, tror jag. Nej, precis. Jag tror att jag får en guldbiljett, eller? Nej. Välkomna till Karlstad, Sveriges motsvarighet av Södern. Jaha! What I yearn, I will burn for you. 'Cause I can learn not to burn for you. Oj, oj, oj. Alltså, så bra! Tackar. Alltså, så sjukt oväntat. Så sjukt amerikanskt. Så på riktigt sydstats-USA. Det här var du rätt man för, Tommy. Ja. Det skulle vara en fruktansvärt rolig upplevelse i mitt liv att få komma till Stockholm och slutaudition. Tommy. Tommy. Mm. Välkommen till... Två stycken. Ja, två. Tack ska ni ha. Stockholm slutedition. Här kommer Värmland.